Connolly på andra sidan. Stormar Gulas fram. Lajonen. Gulas! Och den går in! Det är mål! Det är kvitterat till 1-1. Och det är väl Milan Gulas som är sist på pucken. Och här fick Färjestad under en minutstid lite fler chanser än en som har varit brukligt. Och då har de haft en ströchans för att vänta på nästa. Men här var det flera möjligheter under en minutstid. Och som jag sa, de har varit vassa när de har kommit fram. Var det Gulas med en backhand? Jajamän. Jajamän. En bra öppning i sin nya klubb Färjestad för Gulas del, som hade ju en giftighet i första väldigt nära sättaren då, men får sätta den nu istället. Målskytt under ordinarie tid, hans första straff i SHL. Och hittar han på? Det är stängt! Där var det stängt. Han har lurat bort Veslau. Han är borta, men Veslau trycker kvar sitt vänsterben. Titta här, han får ju bort Veslau, men han får inte upp pucken. Han har kroppen i helt fel ställning för att orka gräva upp pucken mot nättaket.